Välkomna. Tackar. Ja. Hej, vad kul. Vad bostad jag. Erika. Ja. Mycket trevligt. Hej. Och du är en stor Södertälje-supporter. Ja, det kan man väl gott säga. Vad jag har förstått så har du ett pojkrum som ja, du har söndat. Ja, det ska vi titta på om en liten stund. Vad kul. Ska vi ta och se på det? Ja, det är upp till höger här. Upp till höger. Ja, det är första gången ni är här. Ja. Här är höger. Men du har ju ett stort intresse för Södertälje sportklubb och jag skulle vilja kalla dig för en hockeygalning. Jaha. Hur många matcher har du sett sammanlagt med Södertälje? Idag är det 1334. Sen 1954 då. Ja. Hur många hemmamatcher har du tittat på med Södertälje? Ja, i Scaniarinken nu, templet som jag säger, där är det över 1000 i alla fall. Jag missade en i Skellefteå och en på Gotland. Det var 94 då. Du har missat 6 hemmamatcher på 45 år. Ja, på de senaste 45 säsongerna har jag missat 6 hemmamatcher. Här är alla segrarna under åren. Det här är skarper alltså, allt det här. Så har vi förlorat då vill jag inte, då river jag sönder. Vad är det du känner så här, vad är ditt största minne eller vi tittar det bästa minnet från som du har samlat på dig här? Från, inte från rummen men från matcherna. Ja, från matcherna. Ja, det är nog när jag var 13 år och blev svenska mästare första gången, 56. Det var en fantastisk matcher alltså. Vi slog Färjestad med 18-6 igår. Ja, men 18-6 på isbanan. Ja. Conny Jansson som var med i mitt pojklag då, 62 där, mitt lag då. Mm. Han spelade hockey och det, han gjorde sin 500:e match i SSK. Han har alltså gjort 234 mål i SSK. Han är tvåa genom tiderna efter Vicky Hallon som har 10 mål fler. Men då när han hade gjort 500 stod han på planen och så skrev han med tuschpenna 500 Conny Jansson. Sen gjorde han 12 till efter det. Men det var just den matchen. Då vinkade han ner mig till plexiglaset. Så han kastade över den till mig då av alla. Det var häftigt att man får ta emot den. Ja. Det här är alltså SSKs matchantal som de har spelat seriematcher. Och det här är mina raka matcher hemma. Och det här är mina matcher. Och det här är årets match nummer 20. Alltså det här programmet. Idag är det 23 ja. Matchen och 27-92 SSK-spelare. Fast nu ska min kompis begravas på fredag. Det går före. Ja, klart hade SSK spelat hade du flytta begravningen. Försökt i alla fall. Det här var ju en trevlig stund att få visa upp allt där. Men nu måste jag vidare till matchen. Klockan är 4 nu och matchen börjar 7. Så att jag måste dra. Tack så mycket. Så länge. Arenan är avstängd. Ja, det är bara för att det är AIK. Hej, älskade vänner. Hur laddar du då? Ja, visst är det härligt. Jag är lite, ett par minuter för tidigt, men det gör det inget va? Det är någon som vill ha nu eller? Hur känns det? Jag är tjänst. Ja, då ska du inte dricka. Nej. Jag är fri. Du är helt fri. Ja, jag kan dricka hur många som helst. Först är så jävla god. Ja, ska vi gå vidare då? Ja, om du inte har någon fråga. Nej, just det. Kommer nej, det har jag inte. Du ska vara dig själv bara nu. Berätta här. Isen ligger blank och fin. För den har spolats med en ismaskin. Domaren kommer in på plan. På läktaren sitter hela stan. Mycket bra. Sen kommer dagen och snart får vi se att Södertälje inte är att lycka med. De spelar tekniskt, de spelar hårt. Att vinna mot dem är svårt. Det tar jag bara en liten. Jag ligger lågt nu ett tag. Hey!
gäster nedsläpp. Om man på något sätt spelar på det sättet eller om man försöker gå för det här direkt. Ja! Vi fick möta dig i Bosse Willen och hoppas att du når upp till 2000 matcher eller liknande. Och hoppas att det går bra för ditt Södertälje. Hur viktig är sådana som Bosse och andra fanatiska hockeysupporter för hockeyrörelsen i Garpen? De är grymt viktiga. Och som spelare när man spelar i ett lag så får man ju oftast reda på vilka de är. Så man får in en bättre kontakt med de här killar och tjejer, som, eller gubbar och äldre damer som är det. Så att jag själv, har när jag spelade i Djurgården, hade jag kontakt med några av dem. Och Breitan, du är ju Djurgårdssupporter, eller hur? Det är ingen hemlighet med det i alla fall. Och alla har ju sådana eldsjälar som Bosse Widlund. Vad tycker du att klubbarna ska göra för de här eldsjälarna för att de ska känna sig bättre, alltså känna sig mer hemma i arenan? Jag tycker inte de ska göra så mycket annat än att bara vara i idrottsklubben. För jag kan förstå Bosse så fint i det här. Det är det som förenar oss, vad ska man säga, sportnördar, hockeynördar i kärleken för våra lag. För att det är ju kärleken till vårt lag, det är typ det enda i livet som är konstant. Allt andra kommer och går. Lycka kommer och går, pengar kommer och går, tur kommer och går, allt kommer och går. Men sen kärleken till ens lag finns kvar. Det är en konstant och konstanten ska respekteras i livet. Så att, jag vet inte om klubbarna ska göra så mycket mer än att bara ge kärlek till dem. Men det är magiskt att se. Tack snälla Bosse för att vi fick följa det. Vilket oerhört roligt reportage. Och kul att den första ölen var så god. Jag undrar dig den.